Mitt namn är Jörn Schmelius. Jag är professor i lantbruksekonomi vid avdelningen för ekonomi, agroforskningsvetenskapliga fakulteten vid Helsingfors universitet. Och trots att min undervisning mer handlar om finskt jordbruk, min forskning är mycket Afrika-baserad. Jag har egentligen valt den här bilden som jag har tagit i november 2018 från norra Ghana nära Tamale. Därför att jag tycker att det är ett bra exempel på vad jag kallar hållbar intensifiering. Det här är alltså ett projekt där Kristina var med, Kristina Lindström, och nästa talare Mila Sell också. Den här åkaren är en sojabönsodlare just som alltså använder den här biologiska kvävefixeringen som Kristina talade om, som man kan förbättra med ympmedel. Som vi ser på den här åkern, den är relativt extensiv för han använder inga konstgödsel. Där är lite träd på åkern också, det är ett bra exempel på sån agroforestry. Själva soja, den här sojabönen, de här alltså, den här biologiska kvävefixeringen, den ökar bördigheten i marken. Familjerna äter väldigt lite kött. Vi fick faktiskt någon sån vildhöna, vi västerlänningar, och lite det där, så här tilapia. Men jag tror att de här lokala personerna äter väldigt lite kött, så den här lokala maten, majs och ris, det sojabönor är ett bra tillskott på det här. Samtidigt så förbättrar ju den här sojan bördigheten i marken och det där den binder, liksom, binder kväve. Och så att det är ett exempel på hållbar intensifiering, tycker jag då. Stina var inne på de här globala målen, så jag behöver egentligen inte gå igenom dem desto mer. Jag kan bara konstatera att livsmedelsförsörjningen, lantbruk, förädling och konsumtion har en stark koppling till många av de här målen, till exempel avskaffande av fattigdom, ingen hunger, hållbar produktion och konsumtion. Förstås själva den här utsläpp av klimatgaser är väldigt viktigt, och biodiversiteten, det är ju väldigt viktigt. Målet är ju det att skapa en miljömässigt och ekonomiskt hållbar livsmedelsproduktion som också uppfyller en hälsosam diet. Så egentligen så det som händer i den här sessionen, vi går mera in liksom mot lösningar nu och försöker hitta på att vi har väldigt hemskt fina presentationer idag som har kanske diagnostiserat problemet, vilket vi behöver. Vi behöver veta vad är problemet och vad är liksom, hur ser det ut. Så följande steg att hur ska vi liksom gå vidare och skapa då en hållbar produktion och konsumtion. Och som sagt då förstås den här livsmedelsproduktionen, den är viktig ur synpunkten hur man kan ska avskaffa fattigdomen på landsbygden, speciellt i Afrika och södra Asien. Den är viktig för att avskaffa hungern. Den är viktig för den goda hälsan och välbefinnande. Sen skulle jag vilja påpeka att det som man inte alltid tänker på är att där kvinnorna står för en väldigt stor proportion av arbetskraften i Afrika. Och deras situation är väldigt liksom hur den här livsmedelsförsörjningen är ordnad. Det inverkar ganska direkt på kvinnornas situation. Så att det där, till exempel just i Ghana, som det här förra bilden var från, ganska många kvinnor odlar soja i sina hemträdgårdar. För det är bra för liksom familjen och så här, så det finns en ganska viktig gender-aspekt också. Och det är klart att de här växterna binder kol, men som vi har hört här av många olika talare, Magnus Nyström, Johanna Tamminen och Timo Vesala, så finns det många problem kombinerat med den här själva liksom markanvändningen och jordbruket och så här. Vi har alltså en del metoder släpper ut kvävegaser förstås, metan och kväveoxidul kombinerat med lantbruk. Mikael Fortelius var inne på det här med biodiversitet och att det är klart att lantbruket och markanvändningen kan hota biodiversiteten via användning av bekämpningsmedel och så vidare. Och som sagt, jordbruket är ju en stark 70%, som sagt, som det var Magnus Nyström tror jag sa, jag har samma siffra, 70% av sötvattenanvändningen i världen, det är konstbevattning via jordbruket som det står för. Så att en effektivering av den här konstbevattningen skulle vara väldigt viktig ur det där, många synvinklar. Det kanske mest konkreta är ju förstås det här skaffande av hungern och rätten till mat. Och det här är ju sånt som nu alla känner till, att det finns hunger i Afrika och södra Sahara, felnäring. Alltså uppskattningsvis ungefär 1 av 10 människor i världen lider av antingen felnäring eller hunger. Det här är nu FAOs uppskattning. Så vi kan i alla fall säga att det finns många där som det där lider av det.
Sen inverkan på de här globala målen, det kommer ju ganska långt via det här lantbrukets stora liksom arealanvändning. Här är en karta från ungefär 5-6 år tillbaka i tiden. Det visar de här orangea områdena visar odlingen, alltså åkerarealen. 11% av totalarealen i världen, den här landarealen, är åker, alltså odlad mark. Till exempel i hälften av Indiens yta, lite mera, är uppodlad. Och samma siffra gäller för Frankrike, över hälften uppodlad. I Finland rör vi oss kring 7% och 8% uppodlad. De gröna områdena som står för 25% av världens yta, det är betesmarker som är ganska så här relativt extensiva, pampas i Argentina, stora delar av centrala Asien och också i Nordamerika. Är ju helt enkelt, det är inte odlat nämligen som betesmarker, men det är klart Mikael Fortelius talar om den här invasiva arten, människan, och det här det är frågan om, alltså att 40% av världens areal som han har använts av, alltså människor, en stor del är ju just vår jordbruksmark som vi utnyttjar för att producera mat. Och innan jag går in på lösningarna tänkte jag nu ändå att det här känner alla till, men det är ändå bra att hålla i minne att varför är vi så invasiva? Vi ska ta en sån kort repetition. Det här är befolkningsutvecklingen i Afrika. Bara för att påminna er att 1950 var det 200 miljoner människor i världen då i Afrika. Idag är det 1,4 miljarder, 7 gånger fler på alltså 70 år. 1950 var afrikanska länderna var kolonier som exporterade mat till sina moderländer, Frankrike, England, Spanien och så vidare. Idag är nästan alla nettolivsmedelsimportörer. Alltså jordbruksproduktionen har ökat, men befolkningsökningen har varit starkare. De viktigaste importländerna har varit alltså faktiskt Ukraina och Ryssland. Så det hela det Ukraina-krisen har gjort en stora problem för de afrikanska länderna. Alltså. Jag tror att Ukraina stod före det här kriget, Ukraina stod Ukraina för 20% av världsexporten av vete och Ryssland stod för 10%. Så alla förstår ju nu att med det här kriget så det är väldigt omfattande. Men den här bilden till höger sen, det visar jordbruksmarken som procent av totalarealen. Vi tänker då att befolkningen är 7 gånger mer än 1950. Här är utvecklingen av arealen mellan 1960 och 2020 ungefär. Och när det 1960 var 39%, så nu rör vi oss där till någonting kring 43%. Att arealen har ökat med 4%, den här invasiva arten har ökat, alltså användningen av mark. Men det finns ju gränser för hur mycket man kan öka marken helt enkelt. Det finns ekologiska problem, avskogning och så vidare. Så slutsatsen är helt enkelt den att vi måste öka produktionen per hektar. Alltså det är hektarskördarna som måste öka. Och det har man lyckats göra ganska mycket nog med det där. Det är bättre alltså att öka avkastningen per hektar än att öka arealen. Så nu går jag då småningom in på den här, hur kan vi åstadkomma då en sån här livsmedelsförsörjning i harmoni med de globala målen. Då. Vi tänker på både liksom klimatgaser och biodiversitet och avskaffande av fattigdom och avskaffande av hunger och så vidare. Helt enkelt det första känner ni alla till, alltså en mer växtbaserad diet är säkert ett sätt att göra det här med en mer hållbar diet. Men jag skulle säga att det här lösningen är nu speciellt det som gäller för de industrialiserade länderna. Vi i väst, i Europa, Nordamerika, Australien och så vidare, vi äter kanske onödigt mycket kött. Vi äter ungefär i Finland idag 80 kilogram kött per person, 1990 vill jag minnas att det var 60 kilogram. Medelkonsumtionen i Afrika är 10 kilogram. Och i den här byn som jag var i Ghana så såg jag väldigt lite kött. Alltså. Det var nog ganska lite. Så jag skulle säga att de afrikanerna är ganska långt där de växtätare idag. Att den här, när man talar om den här växtdieten så det är kanske ändå mer liksom fråga om att den borde minskas då i västländerna. Samtidigt vill jag påminna den här bilden lite längre hit till blir det då höger. Det är ju då avkastningen, alltså vi ser här att det där, hur skördarna har ökat av till exempel det här lägsta här är alltså veteproduktionen har gått ungefär från 1000 kilogram per hektar till 3000, den är tredubblad per hektar i världen. Och majs och ris följer liknande mönster. Totalt sett äter vi per person i världen produceras det alltså dubbelt mera kött och växtbaserade oljor. Alltså 1960 så produceras det per
per varje person som fanns på den här planeten så producerades det dubbelt mindre kött och växtbaserade oljor, trots att vi idag är då 8 miljarder människor. Så det är ju nog visar ju nog liksom att det där det finns rum för att minska det här. Jag skulle samtidigt vilja påpeka att speciellt i Finland så har ändå den här dyrproduktionen en funktion som ibland glöms bort. Till exempel Finland är ju i huvudsak, vi är ju, vårt klimat lämpar sig för foderproduktion. Vallen, det vill säga gräs och klöver och så här, det behövs i växtfälten som man använder på ekologiska jordbruk. Norra Finland så odlar du bara foder. Du kan helt enkelt inte odla annat än foder och kanske lite potatis och rovor och så här liksom. Så att det där, jag skulle säga att det finns nog saker som man lite ska hålla i minne också med den här, när man talar om den här mera växtbaserade dieten. Så kanske då en mer så här konkret lösning är ändå mera agroekologiskt orienterade och hållbara produktionsmetoder. Och det här är ju ett väldigt, väldigt omfattande fält som man skulle kunna tala en hel dag om. Stina var inne på den här när hon talade om den här biologiska kvävefixeringen, men mer generellt så handlar det om diversifiering av grödor, modla många olika slags grödor istället för bara monokulturer. Det är odlingsmetoder som minskar renovationer och som binder kol, som Jona Juuso kommer att tala om det här lite senare nästa person. Det finns något som heter conservation agriculture som, jag vet inte riktigt hur det översatts, men det handlar om att man liksom, man minimerar den här bearbetningen av jord, man plöjer inte, man minimerar helt enkelt, man rör inte upp i marken så man ska störa de här markorganismerna, man ska ha växttäcke hela tiden, också vintertid, eller så att man täcker den här ytan med växter och man det där har en sån här rotation med biodiversitet. Det här gäller nog för odlingsmetoder i Afrika också och Asien. Det här är inte liksom Finland har vi ju mer och mer så här plöjningsfri odling, men det här är ett sätt för små odlare i Afrika att odla liksom biologiskt, men också det att du täcker till exempel vegetationen betyder det att avdunstningen minskar, så man kan bättre tillvarata det här vattnet, vilket är väldigt viktigt. Ja, jag tror att jag har en begränsad tidsanvändning här. Jag skulle säga bara att det är viktigt att inte expandera odlingsarealen på känsliga områden, alltså man inte hugger ner till exempel regnskog i Amazonas, det är lite motsvarande. Och så finns det ju diverse tekniska lösningar för att minska till exempel, det har kommit ganska långt nu på att sätta tilläggsämnen till den här foderna på konas foder för att liksom minska metanavsöndringen därifrån i idisslare. Jag går till nästa slide här. Det här är från en artikel av Boet och andra, och de har delat in alltså exempel på hållbar intensifiering på lantbruk i olika metoder. De delas då in här i metoder som förbättrar effektiviteten, i metoder som substituerar kemiska input, till exempel just den här biologiska kvävefixeringen som vi har varit inne på. Och så har vi så här som kallas systemförändring helt och hållet. Hit hör det här regenerativa jordbruket och det heter kanske, Jona kommer att tala om det här, men det betyder att man ändrar hela odlingssystemet. Här finns en ganska stor uppsjö av det där, så här olika metoder som man kan använda. Jag tror inte vi hinner gå in på dem här i detalj. Men mera agroekologiska metoder, hållbar intensifiering, och så det är liksom en del av lösningen. Jag skulle säga att det här hör också det här med att i Afrika är det ofta inte hela växtnäringen som är problemet, att det skulle finnas alltså det här gödsle. Det är nog viktigt med gödsel också, men den allra mest kritiska faktorn är i allmänhet bevattningen. Det är en flaskhals för att kunna öka skördarna söder om Sahara. Här ser ni till höger ser ni konstbevattning på en kaffeplantage i Zambia 2009. Ni ser sen bevattningsanläggningar där. Det här var alltså impediment ungefär för 40 år sedan. Och den nuvarande odlarna, de började med att göra en damm. Och det fanns alltså en sån här liten flod eller bäck. Och så använde den här dammen till konstbevattning. Och nu finns det då en stor kaffeplantage på 400 hektar. Och de tar veteskördar på 16 per hektar, och de har visst två skördar per år. Jag kommer inte ihåg vad de gjorde det andra gången. Här till höger ser ni, så som det ser ut mest i Afrika, alltså, man har ingen konstbevattning utan man är beroende av regn, och det här är en bild som jag har tagit 2013 i Tanzania. Det var så här majskörd som är ganska usselut, för det har helt enkelt inte regnat. Så det där, det är ett problem.
Men sen ska man komma ihåg att de här bevattningen, stora sådana bevattningsprojekt, de kan ofta ha den väldigt, väldigt liksom problematiska. De kan ha ekologiska konsekvenser för de av olika orsaker. Ni alla vet ju Assuandammen, hur den samlar upp slam och annat. Men det finns en uppsjö av sådana små teknologier. Samla vatten till exempel, water harvesting eller drip irrigation, vad man faktiskt också, Magnus var inne på det här med 70% av vattnet som används för stora bevattningsanläggningar som sprutar iväg, men droppbevattning betyder att man har en slang och det kommer en liten droppe var 50 sekund kommer ut och det går ner i marken, så den använder väldigt sparsamt det här vattnet. Alltså det här används också i Västerlandet, men att det här är nog en sån här sak som är ganska billig och enkel för småbrukare i Afrika att använda. Och sen finns det då olika, vi har haft en kollega Laura Alakukko och hennes doktorand Juuso Tuuri, de undersökte hur det var att använda sig olika typer av folier på, i Kenya. Sätter ut en folie på åkern och så samlar de upp den här daggen på morgonen så att det samlas upp då 2-3 mm per liksom. Och det är ganska nyttigt så det här regnvattnet kan användas bättre och det finns många den här typen av saker som man kunde utnyttja bättre. Så. Där var den gödseln, nu har jag kanske inte så mycket tid med det, så det där. Jag ska gå ännu till lösning 3, för det här var vad Dan var inne på. Det här tycker jag är en sak som är väldigt aktuell. Dan frågar om gensaxen av Stina. Jag skulle säga att nu det här bättre möjlighet, bättre utnyttjande av de här möjligheterna som gensaxen erbjuder för att öka hållbarheten, gene editing. Här har problemet varit det att EU haft en sån galen lagstiftning. Jag säger galen faktiskt, för den har jämställt den här gensaxen med de här GMO, Genetic Modified Organism, 2019. Jag tycker det var. Det berodde på det att det fanns lag från 2003 där man inte riktigt kunde liksom, som var lite konstig. Och då har man ändå använt den här gensaxen, har utan problem använts i Kanada, USA, Australien och numera också Storbritannien utan problem. Gensaxen kan användas för att många sådana tekniska system som förbättrar det där sjukdomar för parasiter som kräver mindre gödsel. Nu den goda nyheten är den att början av juli detta år kom kommissionen ut med ett lagförslag som nu diskuteras. Och det går ut på att man klassificerar alla de här, alla det heter New Genomic Technologies tror jag det heter. Alla de här metoderna delar du in i två stycken. Du delar in med sådana som mer eller mindre kunde du göra det med konventionella metoder. Det är då den här gruppen 1. Och så delar du dem i resten som kanske är så här mer kontroversiella som den gamla lagstiftningen gäller under ändå. Men att den här är nu på utlåtande. Jag hoppas ärligt att våra medborgarrecensioner inte gör ett för stort problem av det här. För det här tycker jag nog en del av. För att vi ska kunna få sorter som helt enkelt klarar den här torkan i Afrika. För att klara parasiter som utan att det där man använder växtljusmedel som kanske kan använda mindre gödsel. Det här är sånt. Jag kommer just. Den fjärde lösningen är då att minska matsvinnet. Och det här är kanske också bekant för er alla. Men det tål att upprepas alltså att FAO har uppskattat att mellan 25-30% av den totala producerade livsmedelsproduktionen i världen. Den förloras då antingen på gårdsnivå i form av lagring i transportleden under själva den här förädlingen. Konsumtionsleden, ni vet alla de här, vad heter det, frukterna i butikerna som slängs bort. Här tror jag att de finska dagligvaruhandeln har gjort stora framsteg och vi ska lite berömma dem också för de har liksom gjort goda framsteg här. Men också det som händer i hushållen och på restaurangerna, ni vet de här stora portionerna man får ibland, man kan äta hälften och så slängs resten bort. Det här är allt sånt som vi borde åtgärda. Då kommer jag då till min sammanfattning att jag skulle säga då att den här livsmedelsförsörjningen kan tryggas i harmoni med de globala målen med olika lösningar som utgående från vetenskapliga och miljömässiga och sociala synpunkter kan man genomföra de här. Det förutsätter förstås då att man inför mera hållbara produktionsmetoder och ansvarsfull konsumtion. Tack, det här var det här. Om det nu finns frågor så tror jag att jag har, kanske. Ja. Jo, jag har en fråga som egentligen kan jag besvara den kanske själv, men jag kommer att tänka på det här med förädling av växter. Så att nu odlar man ju mycket majs och man odlar soja och man odlar sånt som egentligen inte från början fanns i Afrika, utan förr så åt man annat. Och det finns många grödor som är bättre anpassade för det afrikanska klimatet. Det har
Vet du någonting om det? Kan du alltså gröd, till exempel kassava som är. Ja, alltså det här är ju ganska tydligt. Det är nog på det sättet att mycket av den här växtförädlingen har tagit fasta på förädling av majs till exempel och vete, medan det där. Till exempel i Zambia som jag besökte för 10 år sedan, där var det många som klagade på det, att regeringen satsar allt på majs, medan de norra Zambien som ligger nära Tanzania, där är det kassava, liksom den här traditionella liksom staple crop. Och ganska lite satsar sig på den här, och också på de här traditionella liksom växterna, som orphan crops, som kunde användas mycket mer. Så det är ju nog ett problem, att man kanske inte har satsat så mycket på de här traditionella lagen, utan mer på de här dominerande. Som var det Magnus som sa just alltså att de här tre största växterna, ris, majs och vete, så representerar då 60% av vår matkonsumtion. Vad var det du sa? Tack.